Ja, Rickard Norling, ny chefstränare för AIK återigen. Hur känns det den här gången? Ja, men det är, första gången så tror jag nog det var lite så här att jag hade ingen koll på så där mina egna, hur jag upplevdes, hur jag skulle förhålla mig och mycket upptattet av mig själv. Och så här. Nu känns det som att jag sitter och tittar på er när jag kommer in. Jag kan supa in så mycket mer och få så mycket fler intryck när jag ändå står här. Det är som att jag kan sitta på min egen axel och se bättre på mig själv än vad jag kunde då. För då var jag bara i mig själv. Var du, som jag var inne på då, du har varit chefstränare här förut under 2005 till 2008. Går det förklara och beskriva vad AIK betyder för dig? Alltså, AIK då var någon form av personlig identitet som 2008 då när jag fick sluta med all rätt så här i efterhand så slogs ju min värld på något sätt undan, eller fötterna i min värld slogs undan och jag behövde liksom göra om min identitet i stort sett. Nu är jag inte där. Utan jag har samma känslor, jag har samma passion, men jag är den jag är på ett annat sätt. Efter AIK där då så har du varit i assyriska Malmö FF och norska Brann. Vad har du gjort under det året efter Brann här fram till nu? Jag gick ju Malmö FF, gjorde ju, det var ju fantastiskt sportsligt, gick jättebra, en fantastisk tid, allting var frid och fröjd. Jag halkade vidare till Brann och där på något sätt allting var vackert på många sätt. Det enda som inte var vackert var resultaten. Och när man åker på en sån då där man helt plötsligt, det är egentligen första riktiga ordentliga motgången. Det var mer en personlig motgång, en identitetsmotgång i AIK 2008 skulle jag vilja säga. Men det här var en sportslig smäll. Och då har du ju egentligen två vägar att gå. Det är, antingen så är det färdigt eller så är du inte färdig. Om du inte är färdig då må du se om saker och ting för det där får inte hända igen. Och då krävs det en arbetsam process och också riktad naturligtvis att man väljer att det här behöver jag lägga till mina pusselbitar eller de här pusselbitarna behöver jag lägga till för att få ett bättre pussel att hänga ihop. Vad har du gjort då under det här året? Har du fotbollsrelaterat och sådär? Jag har varit och besökt det är en intervju i sig naturligtvis men jag har försökt att få feedback från spelare som jag haft i förhållande till vad de har för upplevelser nu, framförallt i större klubbar. Jag har sökt kollegor inom andra sporter för att framförallt de som tränar mängd, hur de balanserar både fysiologiskt och även mentalt. Jag har sökt kollegor, alltså gått tillbaka också och träffat kollegor som jag på något sätt i en naiv värld, ja, det där det bara funkar, de är jättebra. Sen när man slutar jobba med dem så har man inte reflekterat över vad fasen var det de gjorde för någonting. Och då när man ska gå in och i nästa team och så ska man få in någon, ja men du tar hand om det där och så vet inte jag vad det egentligen för arbetsbeskrivning som man ska ge den personen för att han ska funka i en sån roll. Så då har jag gått tillbaka. Så jag, vad gjorde du för någonting? Berätta för mig. Så att jag vet hur en arbetsbeskrivning och vilket kravställande jag kan säga för att det ska fungera på samma sätt till nästa gång jag kommer. Till nästa klubb jag kommer till. Kan du berätta något konkret om någon gammal spelare som du har träffat och fått feedback av och sådär? Ja, det kan jag göra i tillfälle. Jag förstår. Hur betraktar den ögon då när du suttit och tittat på dagens AIK den här säsongen. Vad har du sett då? Jag har nog en ganska hälsosam bild för det första ur spelarnas perspektiv. När det kommer en ny tränare så vill man att inte att det är någon som har jättekoll liksom, utan att man faktiskt har möjligheten att visa det här är jag. Så att jag har koll men
inte så där så att jag vet vad de har för skostorlek. Så någonstans däremellan befinner jag mig. Något speciellt som du tycker sticker ut i truppen som ser bra ut, tycker du? Jag tycker, det som jag sagt här, balansen i truppen är fin. Det finns möjlighet att välja lite taktiska vägar. Det finns en grundkvalitet som också jag upplever väldigt bra för att spela en snabb och fin fotboll helt enkelt. Där det krävs, ska man göra det så det är spelarna, det handlar om spelarna. Du kan sätta upp en jättefin idé, men har du inte spelarna så går det inte. Så det är det som är grejen, att jag känner att det är rappa, snabba, unga, vältränade, rörliga spelare på mitten. Fart och fläkt, möjlighet på kanterna. Samtidigt som det finns en erfarenhet att luta på såna här matcher som nu kommer bland annat. Och fina forwards, väldigt fina forwards. Men där kanske då vi inte har sett det bästa utav alla än. Det står presschef här och signalerar, så vi ses på träningen sen.